Flera äldre personer känner sig lurade av en ny telefonoperatör. Bolaget har övertygat dem att teckna mycket kostsamma abonnemang. Och när de äldre sedan vill att ångra sig visar det sig att de inte kan det. Nu överväger Konsumentverket att dra Telefonsverige ABs försäljningsmetoder inför domstol. Det är många företag som tecknat långa abonnemang hos telefonoperatören Telefon. Sätter vi igång inspelningen idag har vi kommit överens om att ni vill teckna avtal med Telefon Sverige AB. Hur är ert företagsnamn? Namnet? Eivor Skytz. Det stämmer. Företag som Eivor Skytz i Skänninge. Jag vet bara att de höll på att bråka. Och Torsten Andersson i Skellefteå. Han pratade sig och frågade sig. Han skulle ju säga ja eller nej på frågan han hade. Och Vivan Johansson i Vrigstad. Jag tycker att det var en ful metod egentligen. Bolaget har ringt upp äldre personer som äger skogsfastigheter och som därmed tekniskt sett är företagare. Och avtalstiden är 36 månader, alltså 3 år framåt. Därmed har de inget konsumentskydd och när de vill ångra att de sa ja, då krävs de på ersättning för återstående bindningstid. Då skulle jag ju betala 10, 13 000 eller vad det var för att komma ut. Konsumentverket har fått in 50 anmälningar. SVT har gått igenom samtliga och hittat återkommande detaljer. Framförallt beskrivs en forcerad försäljningsprocess och en kallsinnig inställning när kunden vill att bryta abonnemanget. För i min ålder så vet man knappt om det här att man kan ingå ett avtal på telefon. Och stämmer det att du är firmatecknare, ja eller nej? Nej, det är det stämmer också. Nej. Och har du fullmakt att teckna detta avtal? Flera kunder uppger också att de uppfattat det som att säljsamtalet kom från Telia eller att det handlat om att laga trasiga telefonuppkopplingar. Men jag sa också flera gånger till honom, mina barn kommer att bli arga om jag ändrar någonting. Ja, men du ändrar ingenting, sa han hela tiden. Men det gjorde du? Men kom jag på dagen efter, det är klart jag ändrar när jag byter operatör. Vi ser det oerhört allvarligt på deras marknadsföring och det vi har att göra och välja mellan framöver det är att utfärda ett förbudsföreläggande. Alternativt kan vi välja att gå till domstol. Och då när detta pappret kom då hade det ju stått om detta i tidningen också. Då sa ju Tommy, då, du går väl inte på det här nu? Ja, jag har redan gjort det, sa jag, tyvärr. Bolaget hävdar att man nu har slutat ringa till äldre och man skyller alla problem på en återförsäljare som man nu ska ha brutit kontakten med. I övrigt vill man inte svara på några frågor från SVT. Styrelsen har tagit ett beslut om att inte medverka i något program. Det är ett stort antal äldre människor som ni har knutit upp till abonnemang som de inte vill ha. Det där är din synpunkt och ditt perspektiv, så har det inte varit. Jag hör på det att du är helt okunnig inom det här området. Du borde läsa på lite mer innan du tar kontakt med en telefonoperatör.